Nathalie Larsson tillhör världseliten av skyttar. Hennes gren är skeet och hon har EM-guld och flera SM-guld bakom sig och har dessutom slagit svenskt rekord. Men förutom att vara en framgångsrik idrottskvinna så är Nathalie även en hängiven jägare. Skyttet ligger i blodet och hon om någon vet vad övningsskytte har för betydelse. Hagelskytte skiljer lite från kulskyttet kan man säga. För när man skjuter kula så är det mycket sikta. Titta i kikaren och sikta på målet. Och när man skjuter hagel så ska man absolut inte sikta för då blir det inte så många träff. Och när det gäller jakten så är det ju mest, alltså det beror på om man skjuter, är vi ute på fågeljakt eller småvilt. Fågeljakt blir ofta snabba skott. Så då blir det mycket lerduverrelaterat skytte, alltså mycket peka och trycka av bara. För att hinna med de här snabba skotten så är det bra om man på väg ut i jakten till exempel, om man tänker igenom vilka situationer man kanske kan hamna i och hur man ska agera i dem. Då blir det mycket lättare, då har hjärnan liksom ställt in sig på vad den ska göra redan från början. Så då kommer det mer naturligt än om man blir överraskad i situationen när den väl händer. Det är jättebra att lära känna sitt vapen ordentligt när det gäller hagelskyttet. Träna hemma mycket till exempel, bara och lära sig att lyfta bössan, göra anläggningar så att de sitter 100%. Det är jättetråkigt men det gör fruktansvärt stor nytta. Det gör jag hemma jättemycket för det gör väldigt stor skillnad när jag kommer ut på banan sen. Det bästa med att träna på lerduvor är ju att man lär känna bössan också. I lite snabbare situationer än när man står hemma. Då kanske inte skeet är den bästa grenen att börja skjuta på för det går väldigt fort och är svårt om man är nybörjare. Men till exempel nordisk trapp eller sporting går ju lite långsammare eller sportingen kan man göra precis hur lätt eller hur svår man vill. Men sporting är väldigt bra jaktträning, absolut. Det försöker jag skjuta lite själv också för att träna mitt eget skytte till skeeten med. Just för jägarna så är det bästa med att komma ut till banan kommer de märka när de kommer till skogen sen. För då kommer de känna att det är mycket lättare i skogen när de har tränat mycket på banan. Sporting är den senast introducerade lerduvegrenen. En sportingbana är uppbyggd för att efterlikna jaktsituationer. Här har man en oerhörd variation på duvorna och det är en jättebra träning med olika skjutvinklar och avstånd som man verkligen har användning av inför jakt. Men det behövs inte stora förändringar i de mer traditionella skeet- och trappbanorna för att skyttet ska kännas nytt och innovativt. Yep. Skeet är en bana med många möjligheter till variationer. Med två kastare i olika höjd mitt emot varandra kan man variera duvorna till att likna en mängd olika jaktsituationer. Man kan skjuta på inkommande och frångående duvor samt olika former av sidoskott. Man behöver inte alls känna sig låst i de stationer som hör till tävlingsgrenen skeet. Man kan med fördel röra sig runt i hela skjutcirkelns utrymme. Trapp är den internationellt sett vanligaste varianten av lerduveskytte. Trappen finns i olika utformande, men principen är alltid att man står bakom kastaren och skjuter på utgående mål. För jaktskytteträning kan det vara bra att öva både med kastaren låst i ett läge och med full spridning. Trappbanan är en riktigt rolig bana att skjuta på. Lite enklare än skitbanan, bra för ripjakten, men självklart bra för fasan och rapphöns också. Yep. Det traditionella kulskyttet på våra jaktskyttebanor är antingen på fast mål som är väldigt bra för att träna avfyrning och skytteställningar eller på viltmålsbanan. Man ska inte underskatta träning på älgbanan. Här har du verkligen möjlighet att lära känna ditt eget vapen och göra snabba repeteringar. Plus att det är ju väldigt skoj också. Thank you.
Med lätta medel kan älgbanan utvecklas med stor variationsmöjlighet. Alla banor kan till exempel utrustas med olika målbilder. Har man tillgång till ett rörligt jakttorn på skjutbanan är det en mycket bra och verklighetstrogen övning. Genom att variera avståndet till målet tränar man på olika behov av framförhållning och kan man bör man även öva med olika hastigheter på målet. Sätter man upp buskar i målöppningen så ger det ett naturtroget hinder som skytten måste ta hänsyn till och inte får skjuta igenom. Det är dock inget krav att ha tillgång till en skjutbana för att öva sitt skytte. Har man egen jaktmark eller tillgång till en mark med bra kulfång finns det många roliga övningar som man kan göra på egen hand. Man bör dock avstämma med markägaren först. Handkastare till exempel finns i en mängd olika varianter som går att få tag på för en rimlig peng. När det gäller träning på hemmaplan, då är det bara fantasin och säkerheten som sätter gränsen. Det här är en rolig övning man kan göra. Ta ett gummidäck, lindre mindre storlek kanske än det här. Sätt in en ballong, motsvarar en hare eller kanin. Rulla det ut för en backe och så skjut på den. Hector! Ballonger kan vi göra mycket roliga saker. Bland annat hänga upp dem så här, ett snöre. Låta dem vandra för vinden och så backa bort och så skjuta skott. Välja färger, turordning som man ska skjuta på dem. 15-20 meters avstånd ungefär. Då tar vi gul och blå. Den här övningen ska ni självklart kunna göra med kula också. Tänk bara på ett bra kulfång. Så när man har tillgång till bra kulfång så finns det massor med roliga övningar att göra med sin studsare. Istället för ballong har vi satt på en skiva på däcket här. Och då är just bara för att vi ska se om vi har träffat. I den här övningen lär vi oss att göra snabba repeteringar för att kunna göra ett snabbt andra och kanske tredje skott. För säkerhets skull så skjuter jag med blyspetsammunition. Och det är mest bara för rikoschettrisken. Att träna med såna här finkalibriga vapen, som salongsgevär och luftgevär, det är inte bara skoj. Det är en bra träning inför jakten. Vapenvana och avfyrningsteknik. Jaktstig är en mycket uppskattad aktivitet. Det krävs lite förberedelser men är en utmärkt helgaktivitet för en skjutklubb eller ett jaktlag. Man bygger då upp en bana med flera stationer med varierade mål för att efterlikna riktig jakt. Det finns många alternativ för att göra jaktstigen roligare. Det här pop-up-målet det dyker upp och jag vet inte vart det ligger någonstans. Det är gömt i skogen. Sen åker det upp och vid träff så faller det ner. Och det gör jaktstigen ännu mer spännande. Vill man göra en mer nyanserad tävling av en jaktstig så kombineras den gärna med en tipsrunda med jakt- och naturfrågor. På så sätt skapar man en tävling där inte enbart den bästa skytten står som segrare.